はい。ママ。ママ。うん。They been eleven time. Ah, så det brinner det. Ja, eleven time. Kan du hjälpa till? Oj oj oj. Det är i snön. I snön. Det där den blev i klubben där. Kan det brinna i snön? Ja, kan. Okej. Hur ska du släcka? Inte jag, men du. Där var det. Ja. Kan du spola upp elden? Om jag kan spola upp elden? Nej, jag tror det är du som jobbar här. Ja. Du får göra jobbet. Jag kan vara här till en gång. Få se, vad står det? Mm. Blamman ses. Oj. Du sätta fast den i tröjan. Nej, det har den inte jag. Jag ringer folk. Jag ringer. Mm. Ett. Tre. Då har jag sista nummer. Två. Åtta. Noll. Det är Stefan. Hej, är Stefan i Moskva? Hej. Vad gör du då? Jag är hemma av brandfest. Vi ska där för fan och mormor. Kan man se in honom då? Jag gör det där. Har du något letat? Ja. Jag har mycket att göra. Ja, vad är det för något? Va? Vad tror du? Va? Här är stort tröja och sitter älgar. Var till bussen då? Har du lämnat bussen? Fan nu till stort tröja. Jag kommer snart. Jag lovar. Jag kommer med på mamma och fan och pappa. Det lovar jag. Jag tar vidare bilen. Jag för vidare bilen. Bra. Hej då. Punkt slut. Pappa. Jag kommer nu. LCFen på oss hjälp. Okej. Okay. Det är på riktigt. Det är på riktigt. Vi tar pappa fyller bil. Och då, var har du räddningshunden nu då? Du ropar på. Appe hit. Appe hit. Hej! Kan följa på uppdrag? Appe, titta, kom! En snu! Ta snuven! Bra, du stuttig själv! Duttig hund! Duttig! Och då ska ni inte på ett räddningsuppdrag? Appe, kom! Jag måste hålla upp i rönnen! Ja, det är bra. Appe!